Om man använder sig av någon annans vaccinpass, då gör man sig skyldig till någonting som kallas för missbruk av urkund. Det vill säga man använder någon annans urkund för att tillgodogöra sig någon fördel. Missbruk av urkund kan leda antingen till böter eller fängelse i upp till 6 månader. Om brottet bedöms som grovt, då kan det vara fängelse upp till 2 år då, som är aktuellt. Om man lämnar ifrån sig sitt vaccinpass eller covidpass till någon i syfte att det ska användas, då kan man göra sig skyldig till brott tillsammans och i samförstånd med den som ska använda det här covidpasset för att ta sig in på något evenemang eller på krogen. Det kan ju också vara fråga om medhjälp, det vill säga att man hjälper någon att begå gärningen. I det här fallet, om jag lånar ut mitt vaccinpass till någon i syfte att den ska ta sig in på krogen, då har jag ju främjat den personens gärning. Och då kan jag dömas till ansvar för medhjälp, eftersom jag med råd och dåd har främjat gärningen.